må jeg nesten distansere meg fra den kompis og tidligere kollega. Men takk for at jeg ble invitert. Det å kunne snakke om digitalisering ligger nært mitt hjerte. Hele verden snakker om digitalisering. Vi har nettopp hatt World Economic Forum i Davos, som alle sammen snakket om digitalisering. Alle sammen snakker om delingsøkonomi, automatisering. Og jeg så at jeg sågar fikk kritikk for at jeg ikke hadde prioritert å være i Davos den gangen her. Det var en av avisen i hovedstaden som sa det, men jeg valgte da i stedet å snakke om det på Lerkendalskonferansen. Digitalisering er ikke lenger noe som tilhører teknologibedriftene eller teknologiekspertene. Det er noe som tilhører hele samfunnet. Og jeg tror at vi har bare sett starten av noe jeg vil kalle en revolusjon. Det er ikke lenger en utvikling, det er en revolusjon. The Economist hadde en forside for noen måneder tilbake med et bilde av kloden. Og de sa at i år 2020 så vil det 80% av jordas voksne befolkning ha en supercomputer i lomma, altså en telefon. 80% av jordas befolkning. Tenk hva det kommer til å gjøre med digitalisering av tjenester i verden. Og da er det sånn at Telenor har ikke tenkt å gi opp alle de mulighetene til Google, Facebook eller noen av de digitaliserte bedriftene som kommer ut av Silicon Valley eller USA. Vi har faktisk tenkt å være med på den reisen. Være med på den reisen, ikke bare ved å på en måte levere da det vi kaller en nettverkspipe, hvor andre kan dumpe de digitale tjenestene de har inn i våre nettverk, men faktisk ta en posisjon på det selv. Og det er det jeg kunne tenke meg å snakke litt om i dag. Da kan jeg tenke meg å snakke litt om tre ting. Det ene er samfunnsutvikling, det andre er næringsutvikling, og det tredje er produkt- og tjenesteutvikling. La meg starte med samfunnsutviklingen. Nå er det også sånn at vi skal ha et grønt tilsnitt til diskusjonen her i dag. IKC-sektoren, eller telekomsektoren, står for 2% av jordas CO2-utslipp. Så vi er heldigvis ikke av de verste forurenserne. Men samtidig er det sånn at de samme rapporterne sier at hvis vi gjør ting riktig, så kan den sektor som jeg representerer stå for en 20% reduksjon av CO2 i andre sektorer. Hvis vi bruker da den muligheten som digitalisering gir. Og her ligger det kjempestore muligheter for oss. Og da la meg da fokusere på hva vi kan gjøre i Norge. Jeg ser store muligheter i det vi kaller Internet of Things. Mobilkommunikasjon er noe som de fleste allerede har. Men det er fortsatt faktisk sånn at det er bare 70% av Telenors kunder i Norge som bruker internett. Det er 30% av våre 3,2 millioner kunder som ikke bruker internett i hele tatt. Så selv i Norge så er det en vei å gå. Men det som snakkes om internett og things er da altså maskin-til-maskin-kommunikasjon eller sensor-til-sensor-kommunikasjon. Og la meg bruke noen eksempler som både er en businessmulighet, men som ikke minst også er en reduksjon av utslipp. Vi jobber nå sammen med noen kommuner i et prøveprosjekt. Vi kaller det smart kommuner. Det vi forsøker å få med kommunene på er å bruke da digitalisering for å effektivisere kommunale tjenester. Et eksempel på det er å bruke da, altså digital kommunikasjon for å få trafikklys synkronisert. Et annet eksempel på det er at søppelkassen har et SIM-kort og kommuniserer med renholdsverket slik at det blir tømt bare når de er fulle eller når de lukter vondt. Tredje eksempel er at vi i da, også kommunal sektor digitaliserer kommunale tjenester. Være seg helse og utdeling, kommer litt tilbake til det. Et annet eksempel er det vi kaller smarte hjem. Altså at du bruker digitalisering til å sørge for at du kan lyse av gårda når du ikke er der. Du kan låse opp inngangsdøra når noen trenger å komme inn. Du kan la kjøleskapet kommunisere med landholderen slik at du fyller opp kjøleskapet direkte når det er fullt i en sånn shared tjeneste. Andre eksempel er oljeplattformene som vi jobber med et prosjekt på, hvor vi bruker da sensorer for å effektivisere drift og energibesparing på oljeplattformen. Her er det et hav av muligheter som vi ønsker å ta tak i. Utfordringene i midlertid er at
Vi träffar lokala lover och nationella lover som inte är tillpassade de tingene vi snakker om nu. En annan utmaning är att vi träffar hänsyn till arbetsplatser. För mycket av det här är också dessvärre sån att det reducerar då manuellt arbete. Och den tredje utmaningen vi möter är att kommunerna är för sena till att gripa de chanser som NO beskriver. Så vi kunde tänka oss att vi fick klarare krav från statliga myndigheter, från kommunala myndigheter och från fylkeskommunala myndigheter så sätter mer press på vad en digitalisering kan bety i också utföra tjänster på en annan måte. Det andra jag tänkte att snacka lite om är näringsutveckling. Nu är det sån att att digitalisering av allerede existerande näringar kan föra till en bättre inkludering. Ta för exempel hälsa. Varför är det sån att en som bor på ett lite bortgemt strök måste en doktor för att få checka blodtrycket eller för att checka blodsockret eller för att checka en eller annan utsläpp du måste ha på huden. Alla de tjänsterna borde vara digitaliserat. Utan ett annat exempel. Varför är det sån att alla måste fysiskt möta på ett universitet för att få den utbildning de trenger? Finansiella tjänster är tredje exempel. Varför är det sån att du fortsatt måste ha ett förhållande till en bank? Kan inte det här ske på en mycket enklare måte? Det gör då att folk på måte oavsett var de bor i landet kan få tillgång till akkurat de samma tjänsterna. Men utmaningen igen är att sånt som det är idag så är det de globala tjänsteaktörerna som tar dessa positioner. Utan att de lägger igen någon värdeskapning. Och det önskar vi att utfordra. Detta måste vara ett nationellt löft. Och där menar jag att Trondheim i miljö runt NTNU har en stor utmaning och en stor möjlighet. Varför är det så att det är många fler digitala startups som kommer ut från Stockholm och Finland i miljö runt Nokia än där i Norge? Varför är det så att inte Norge ska kunna vara omtrent lika världsledande på att utveckla den typ av tjänster som efter vart kan bli globala, alltså inte bara i tjänster i Norge men kan bli globala. Igen så det som rombetingelser och igen så det det sig om att förhållandena lägger till rätte för bedrifter som Telenor och andra. Det tredje jag kunde tänkt mig att snacka lite om är produkt och tjänsteutveckling. Här har du en stor utmaning både för kommunal sektor, alltså offentlig sektor och för bedrifter. För de som tar dessa positioner här är de små entreprenörbedrifterna. Som du säkert så kanske så jag visst idag så annonserade Telenor igår att vi köpte ett amerikanskt sällskap som drivs av två trøndere. En är från Orkdal, han andra är inte helt säker på var han är ifrån, men de har bägge gått på NTNU. Två gutter som på något sätt lite i en Askeladden story reste till USA för att söka lyckan och då har byggt upp ett sällskap. Det de driver med, det är att vara svärt professionella på databehandling. Alltså de grejer att känna dig som kunde, samma om du går in från en mobil flate, om du går in från ett nettbrett, om du går in från en computer hemma, om du går in från jobben, så känner dig dem som kunde. Och så brukar de då den databehandlingen till att driva personaliserad marknadsföring, alltså de säljer då marknadsföringstjänster till stora bedrifter. Det sällskapet köpte vi. Det för att då kunna vara med och ta de positionerna där. Ett annat exempel, vi har utvecklat en videotjänst som nu har mer än 300 000 kunder globalt, utvecklat här på Tyholt ifrån forskningsmiljö som Telenor har. Ett tredje exempel är idag jag besökt de 100 ansatte vi har på Tyholt. De sitter där och jobbar med bank terminallösningar i Bangladesh. Så här är det stora möjligheter för tjänsteutveckling. Problemet igen är att de stora organisationerna som Telenor träffas av de här små miljöerna som agerar mycket raskare, tar mycket större risiko, bygger helt andra kulturer och grejer att bygga upp skala utan att ha de traditionella förretningsmodellerna bak sig. Det är en utmaning som alla stora norska bedrifter kommer att ha. Och hvis du ska vara med på den resan där så måste du på en måte skönna något av den businesslogiken som finns bak det. I sum så önskar Telenor att vara en viktig del av det att utveckla det digitala Norge. Som ni vet, vi har 200 miljoner kunder i den stora världen. Vi har nu volym nog till att faktiskt kunna vara en viktig aktör i det globala spillet. Och det vi ser är att alla digitala lösningar utvecklas inte i USA längre, bara. De utvecklas också i Kina och de utvecklas efter vart också i en del europeiska länder.
Og vi ønsker å være en del av det. Og når du har den skalaen, så ønsker vi å bruke det til å utvikle da, eller satse mer på et utviklingsmiljø og et innovasjonsmiljø her i Norge. For å være en del av den digitale utviklingen i Norge, men også for å da ta en del av de løsningene og skalere dem opp og ta dem ut i den store verden. Det vår ambisjon. Derfor så fortsetter vi å investere 4 milliarder kroner i Norge hvert år. Vi vel den største fastlands... Det som investerer mest på fastlånet, tror jeg, i Norge. Og vi ønsker å fortsatt ta de her posisjonene. Men skal vi få det der til, så må også vi være villige til å jobbe på en litt annen måte, og greie å ha nærmere kontakt, både mot de innovative miljøene som finnes, mot studentmiljøene som finnes, og også mot de som representerer våre brukere, være seg statlig eller offentlig sektor. Takk. Takk skal du ha.